sätt så strider mitt content mot era fucking brand values. Kan du förklara det för mig? Hallå? Fan! Kommer det här funka? Det går inte att se om det är live eller inte. Det kommer funka. Det är bara en äckligare gym. Du är mer rädd än du är. Men det här...